Hur läget? Mitt namn är Oliver Holmberg och jag var häromdagen inne och kollade på lite statistik från YouTube var alla ser mina videos från. Och majoriteten är från att de har googlat eller sökt på YouTube på hur man får en pojkvän. Så därför tänkte jag att det är exakt det jag ska svara på idag. Även om jag inte har någon direkt utbildning eller någonting inom detta ämne så tänkte jag att jag ska försöka ge så bra svar som möjligt och komma på så många alternativ som möjligt. Den första saken är samma sak som jag tog upp i hur man får en kille att gilla en, och det är att ha självförtroende. Du måste våga gå fram och prata med personen du gillar, för annars kommer man aldrig kunna vilja bli tillsammans med dig. Vilket leder till nästa sak som är att få hans uppmärksamhet. Om man inte vet att det existerar kommer ni aldrig få tillsammans. Så sagt, gå fram och prata med honom och gör någonting roligt så han kommer att komma ihåg dig. Nästa sak är att ta reda på gemensamma intressen och tillsammans. Ni kan antingen göra tillsammans eller bara sitta och prata om dem. Detta kommer då att väcka hans uppmärksamhet. Den fjärde saken är nu när ni har börjat prata en del och ni har lite intressen som ni kanske gjort tillsammans är att inte hamna i friendzone. Eftersom ni antagligen börjar bli kompisar så är det viktigt att du börjar snabbt tala om för honom och visa hur du känner. Annars kommer du hamna kanske i friendzone och det vill nog ingen med den personen vi tycker om. Efter när ni har varit mer vänner så är det viktigt att du visar att du är romantisk. Jag vet att tjejer vill ha en kille som är romantisk och vi killar vill självklart ha en tjej som är romantisk tillbaka. Så gör någonting som är romantiskt. Även om killaren kanske inte visar att de gillar romantik och så gör vi alla det. Den sista saken men kanske den viktigaste är att vara dig själv. Ända från första gången ni träffas till sista ska du vara dig själv. Så var inte någon skådespelare så här, för det kommer bara bli jobbigt och du kommer få spela då varje gång ni träffas. För om man inte gillar dig som den personen du är så är han ingen bra pojkvän. Så då är det bara att gå vidare och försöka hitta någon annan. Så detta var i alla fall mina tips. Förhoppningsvis så var de användbara. Det kan också vara så att de inte alls är användbara och jag bara babblar på. Men jag hoppas ni tyckte om videon. Jag ska faktiskt iväg imorgon och åka skidor. Så när ni ser den här videon så är jag antagligen på väg upp eller fram och åka skidor då. Så jag tänkte som att vi bara har en riktig vlogg på kanalen från London. Så tänkte jag vlogga när jag åker skidor. Och ni får då kommentera om ni vill ha så här en vlogg varje dag. Eller om ni vill ha en längre vlogg på söndagen. Så sagt, gilla framförallt om ni bara vill ha en vlogg överhuvudtaget, så kommentera vad ni vill ha, om ni vill ha en daily vlogg eller om ni vill ha varannan dag eller om ni vill ha till på söndag en längre vlogg. Jag blir borta tills på torsdag så i så fall börjar jag väl att redigera på fredagen och så börjar jag antingen lägga ut en varje dag eller så lägga ut en längre på söndag. Så jag hoppas den här videon hjälpte, glöm inte att lämna en like, sagt vad, kommentera vad ni tycker och prenumerera så ni inte missar någonting. Så ses vi nästa vecka igen. Ha det bra.